Och jag har en kub här, jag har en platta också som det är mark. Och som ni ser här så är även skuggan förinställd. Så när man klickar på den lilla högra ikonen och sätter på viewport shaden så får man se hur ljuset fungerar och hur skuggorna fungerar. Och det är fruktansvärt bra när man bygger upp en scen i grunden. Man kan tänka på de här ljuskällorna som glödlampor. Om jag drar den här över här så ser ni hur den påverkar scenen. Och det är också så den kommer påverka våran rendering. Jag kan också som jag sa tidigare animera ljuskällan och det gör jag precis som vilket annat 3D-objekt som helst. Och då kan jag få den här att åka över. Då ser det ut så här. Det finns fyra typer av ljus och vi kan ändra inställningarna för ljuset genom att först klicka på ljuset och få upp den här fliken med glödlampan. Och då har vi de fyra typer av ljus som finns tillgängliga här. Vi kan sätta färg på ljuset och det är väldigt bra om man ska skapa så kallade stämningsljus. Jag kommer gå igenom hur man kan göra en schysst ljusinställning på en scen. Och då är stämningsljus, eller jag kallar dem ambient light. Och då kan man så, på så sätt simulera ljus som reflekteras. Om ni någon gång har ställt till exempel något blått reflektivt på ett bord och då blir det liksom som, nästan som ett blått sken runt omkring. Så att en sak som har en viss specifik färg kan då typ färga av sig ljuset på andra objekt som står nära. Och det går att simulera i 3D-renderingen i Blender, men det är fruktansvärt processorkrävande och era klena MacBook-datorer pallar inte med det på ett effektivt sätt. Det är därför vi gör den här enklare ljussättningen. Så att vi ska kika på det alldeles strax också. Jag kan döpa ljuset här men jag väljer att inte göra det just nu. Så jag kan ju såklart ändra färg och då får jag upp färghjulet. Grön lampa är alltid trevligt. Man kan ställa in styrkan här också visserligen genom att göra det mörkare och ljusare. Vi har också en power här som indikerar hur många watt. Man kan öka det ganska rejält om man vill, göra det väldigt ljust. Eller så kan man göra det väldigt svagt, 40 watt. Och som ni ser nu så påverkar den inte, då får man gå ganska nära så här för att ljuset ska påverka. Och det är ju precis vad, beroende på vad för typ av ljussättning ni vill skapa så måste ni anpassa styrkan på lampan också såklart. Går tillbaka till 1000 watt här. Vi har specular, den hoppar vi över just nu. Det är hur mycket de här ljusglimtarna, kan vi, om ni ser hur det är vitt precis ovanpå den här kuben. Så om jag drar ner den här så märker ni hur det blir glänsigare kan man väl kalla det, mer eller mindre glänsigt och det är det specular gör. Behöver oftast inte påverka den så jättemycket själva lampan för normalt styr man det här specular i materialen. Men det kan vara bra att känna till att den finns där också. Radius är helt enkelt hur långt den här räcker. Så att om vi ser här, jag har inte exakt riktigt koll på hur den här beter sig i Blender än för ju större jag gör den här desto mattare blir lampan och ju mindre jag gör den desto skarpare blir lampan. Men ni kan åtminstone experimentera med den och se om ni kan få den effekt som ni vill ha. Jag brukar normalt inte röra den här så jättemycket utan jag lämnar den på standardinställningen. Ni kan också stänga på av skuggor. Det kan vara bra om det är väldigt många ljus i en scen som ni inte vill ska kasta skugga. Till exempel om vi försöker göra lampor i ett litet rum. Så kanske det är kul om någon lampa kastar en skugga, men ska ni plötsligt ha massvis med skuggor så kan det bli väldigt plottrigt och onödigt. Så då får man bestämma sig om man vill ha en skugga som kastar lampa eller inte. Eller en lampa som kastar skugga eller inte. Så det är point light, det är den vanligaste typen av ljus och den vi kommer använda oftast när vi gör enkla ljussättningar i Blender. Solen. Precis som namnet innebär, det är att man kan skapa en utomhuslampa som skiner väldigt, väldigt skarpt. Ni har inställningar, samma sak här, angle istället för radius, men gör ungefär samma sak. Ni har specular, ni har styrka. Den här är betydligt skarpare än, kan dra ner här till 100 kanske. Så. Den här är ju betydligt skarpare än en vanlig lampa och det ska den vara för solen är ju extremt mycket skarpare än en vanlig lampa också. Det som är bra med just den här funktionen det är om man till exempel då vill bygga på vi lyfter upp den bara för att visa vart den är någonstans. Solen skiner där. Vi kan sätta lite gult sken från solen. Så en liten gult. Sen kan vi kanske dra ner den ännu mer. Vi kanske sätta 80 kanske. Så. Så scenen är fortfarande extremt ljusskarp, men om jag nu skapar en kub. Drar jag upp den här och sen så skapar jag, tänker min kub här ska vara som ett litet tak på ett hus. Så ser ni här,
Anledningen till att skuggan flickar här, det är för att hela tiden 3D-motorn måste rendera om skuggan. Jag har satt ner den ganska lågt för att det inte ska lagga så mycket. Så när jag rör på kameran så börjar eller rör något objekt så måste datorn räkna om skuggan. Och därför flickrar den lite grann när man rör på objekten här. Och sen så, liksom, så hamnar den sen på sitt sätt när den har liksom fått generera klart. Så då kan man liksom skapa så, som ett hus och ha liksom utomhusljuset och sen så inomhus här så kan man skapa och lägga till lampor som ska vara inomhus. Och det här kan ni ju då skapa lite olika effekter med beroende på vad ni vill åstadkomma. Vi går vidare, kika mer på den här light. Vi går över till spotlight. Och den här gör i princip vad man kan förvänta sig den ska göra. Det är som en spotlight. Vi drar ut den här, ska vi se om vi kan få den att lysa lite snyggt. Lägger den lite nära där. Här har vi också radius. Jag tror den påverkar hur långt den här eller hur skarp den är. Vi har size och blend. Som vi kan ställa in på här också. Så ni ser liksom de olika effekterna som finns med de här. Och precis som tidigare så har vi också ljusstyrka. Kan ändra färgen på den också. Och om vi tar bort den här kuben här så flyttar ljuset lite närmare så kan ni se att den även kastar då skuggor också. Och så här ser det ut om man då mixar en spotlight. Så där med spotlight går det att skapa en ganska schysst effekt. Och används på samma sätt som man skulle vilja ha en spotlight i verkligheten helt enkelt. Den sista lampan vi ska kika på det är Area Light. Och den här är, det är ungefär som en point light fast den beter sig ungefär som en platta av ljus. Som är jättebra om man ska bygga upp en så kallad fotostudio i Blender till exempel. Vi kommer inte använda så jättemycket av den här men det är bra att veta att den finns och den påverkar i första hand just reflektioner och hur reflektionen reflekterar ljuset och hur den här spekulärglänset i materialen ser ut. Och det jag tänker jag ska försöka återskapa nu, det är ungefär ljuset som vi har i ett klassrum eller ett rum. En enkel ljuskälla och sen ska vi skapa lite ljus, ambient eller stämningsljus runt omkring för att då bygga upp den här. Så det är liksom 1.4 ljus brukar jag kalla det här. Jag ska visa alldeles strax varför. Vi tar och gör den här lite ljusstarkare. Ska vi se om vi kan pilla med radiusen där. Och sen ska jag ta och kopiera den här och placera ut den i alla hörn så vi får en 360 graders täckning av de här ambient lights. Nu missar jag göra ändå bort, vi tar och kopierar den. Det är bra om man placerar de här lite ungefär i mitten av rummet. Så att om man byggt upp ett rum eller en scen så placerar man de här ambient light höjdmässigt i mitten och sen placerar man de här ut med. Vi ska också stänga av skuggor och det är ganska viktigt. Så vi går igenom alla våra ambient lights och vi stänger av skuggorna på dem så de inte kastar skuggor. Där har vi av och sen har vi den där stänger vi av skuggan på också. Så. Så fördelen nu är att vi har relativt bra ljus runt omkring och sen har vi ett toppljus. Och då börjar vi genast få lite mer verklighetstroget ljus. Och styrkan i det här är att nu kan vi manipulera hur färgen på ljuset skapar stämning. Ett jättebra exempel är om vi då har en väldigt vit vägg. Ska skapa en vit vägg. Så vi har en sjukt vit vägg här som då egentligen då realistiskt sett borde reflektera ganska mycket vitt ljus. Då har vi möjlighet med våra ambient lights här att vi kan öka den vita faktorn. Lite flera träd så det faktiskt är en skog. Så. Sen går vi och kikar på de här lamporna. Så. Dubbelkort vi in i rätt lampa här. Och sen så testar vi se vad händer om vi gör lite grönare ljus här. Så. Och här ser vi lite tydligare, så dubbelkolla så att skuggan är avstängd på alla de här. Jag tror inte någon skuggan är avstängd på den. Puff, där. Där är skuggan avstängd. Och här ser vi mer tydligt vad det är jag försöker prata om här.
I verkligheten så hade liksom en massa med gröna träd här hade skapat ett spridningseffekt av ljus, grönt ljus. Samma sak här, en vit vägg skapar en spridningseffekt av vitt ljus. Och genom att vi har de här lamporna nu kan vi då simulera den här spridningseffekten på ett sätt som är extremt, vad ska man säga, effektivt för vårt system att visa upp. Och det betyder att även era klenatorer klarar av att visa det ganska schysst också. Jag kan ju såklart ställa in och lägga till en lampa. Jag kan ta en av de här lamporna, kopiera den. Så kan jag placera ut den där för att öka effekten. Så de här ambient lighten är väldigt bra att använda för att just skapa den här effekten som normalt är ganska systemkrävande. Det ska kika lite snabbt på nu, det är bara hur vi får ut den här animationen till en film. Ni har gjort klaranimationen, ni har gjort kameraåkningen och förhoppningsvis nu så sätter ni igång och bygger upp en ganska schysst ljussättning efter bästa förmåga. Och sen så är det bra att avsluta med att faktiskt få en liten film som man kan lämna in, som man kan lägga upp på YouTube om man vill och så vidare. Och det finns två olika sätt att göra det här på i Blender. Men först och främst ska vi ta och kika på renderingen. Så vi tar en frame här av vilken som helst. Vi går in till det som heter rendering. Så nu byter vi tab igen. Nu är vi på rendering-tabben. Så nu har vi gått från layout och gjort våran scen. Animerat lite grann där. Vi kanske har perfekterat eller gjort animationen bättre i animation-tabben. Och vi har kikat på kameraåkningen, hur den ser ut. Och nu går vi över till renderingstabben. Så att allting i Blender är väldigt kontextuellt. Och allting finns där vi förväntar oss att de ska vara. Så det första steget, det är att kika på, okej, vi är på frame 16 här. Hur ser det ut om vi renderar det här? Så vi gör det, och det gör man genom att trycka på Command kringla eller gå upp här i Render och ta Render Image. Det är ett kort litet dröjsmål här när datorn då kalkylerar ut och gör den här bilden bättre. Så här är en bild från kameran. Den stora skillnaden mellan att rendera ut en fysisk bild så här, pre-rendered som man kan kalla det, eller att se det i grafikmotorn är att det betyder ett högre kvalitet. Och då går man upp för att ställa in de här inställningarna, så går man upp i den här lilla kameraikonen på tabben här, Render Properties. Och det här vi liksom bestämmer hur hög kvalitet våran render ska ha. Vi kan använda oss av EVE. Jag har inte sett någon annan anledning varför vi inte skulle använda den här som är standardinställningen i 2.8.1. Så att vi kör på EVE-rendern. Grundinställningen är tillräckligt bra för det vi håller på med just nu. Nästa steg, det är okej om vi ska få ut den här till en färdig videofil. Och jag lovar, det här är det sista jag går igenom med och ska få arbeta. Vi kikar på Output Properties. Då har vi en liten ikon som ser ut som en skrivare som skriver ut. Och här kan vi välja om vi vill rendera. Vi kan välja inställningar för både en enskild bild eller en hel animation. Så jag ska bara gå igenom de här. Det här är superenkla inställningar. Så ni behöver bara någorlunda koll på att de finns där och var ni hittar dem. Så fixar ni resten själv. Upplösningen, den säger sig själv. Det är vilken upplösning jag vill ha ut den här videon. Min rekommendation är på era datorer, för era datorer har inte ens full HD-skärmar. Det är att ni, ska vi se om jag skriver rätt här. 1280 gånger 720 är HD-ready-upplösningen. 1280 gånger 720 är en rimlig upplösning för er att använda, för att ni kan inte ens se full HD. Det tar onödigt lång tid att rendera ut någonting i HD och det blir inte avsevärt mycket bättre för er. Så att min rekommendation för att ni ska spara tid och lite huvudvärk, ändra upplösningen till 1280 gånger 720. Frame start och frame end är jättetydligt. Det är bara när börjar jag rendera ut min animation och när slutar jag rendera ut min animation. Det betyder också att ni kan rendera ut er animation i olika steg. Så ni kanske vill rendera ut en sekund först och kolla hur den blev. Innan ni renderar ut, spenderar liksom en hel natt på att rendera ut en lång animation. Så att i det här fallet så har vi från frame 1 till 60. Så då kan jag ta hela animationen här. Puff, så. Stereoscopy, det är för VR, om man vill rendera ut en VR-film. Där är vi inte än, så den kan ni totalt hoppa över. Vi kikar på output och här bestämmer vi vart vi vill att vår rendering ska hamna någonstans. Jag lägger den för skrivbordet nu här och tar kamera, slide cube. Så, kamera slide cube, där blir den, klicka på accept. Jag är inte klar än. Så, och då har vi ett ställe där den hamnar. Och sen har vi lite ytterligare inställningar om format och så vidare. Och här, det är här man bestämmer om man vill ha det ut som en film eller som enskilda bilder. Och de här två sätten som finns att rendera ut en animation i Blender. Och normalt andra 3D-program också. Och då har vi egentligen så att man kan få ut hela animationen som en färdig film.
som man bara kan dubbelklicka på och spelas den upp. Eller så renderar den ut varenda frame som en enskild bild. Och sen får man gå in i ett videoredigeringsprogram som DaVinci Resolve till exempel. Och sen så får man tala om för programmet att jag vill att du gör alla de här bilderna till en film i videoredigeringsprogrammet. Fördelen med det förstnämnda det är att då får ni en färdig videofil som ni kan använda direkt. No problem. Nackdelen med det är att om det blir något problem i renderingen eller om ni märker att det är några frames där en skugga eller har gjort något fel i animationen, då måste ni i princip rendera om alltihopa eller gå in och klippa och ta loss bitarna. Det är inte jättekomplicerat att göra om, men det kan skapa vissa problem. Fördelen med det sistnämnda, om ni får ut varje enskild bild så har ni väldigt stor kontroll och makt över era bilder. Speciellt om ni renderar ut till exempel flera lager där ni har så kallade alfakanaler, där ni har saker som är genomskinliga när ni vill sätta på liksom bakgrunder och renderar ut i flera lager, vilket är fullt möjligt. Det ger också enklare och starkare, eller ger högre kvalitet för att när man komprimerar saker ner till en videofil så komprimerar man inte enskilda bilder utan man tar små små fyrkanter. Ni har säkert sett om det blir så här glitchigt i filmer och sånt där, speciellt om ni laddar ner saker, att det ibland är så här fyrkanter och så vidare som inte stämmer överens med själva bilden man vill se i videofilmen. Och det är för det som heter compression, att man komprimerar ner filmen. Det betyder att ni förlorar kvalitet i er rendering. Renderar ni ut enskilda bilder så behåller ni eran kvalitet och kan sedan välja vilken liksom compression ni vill använda senare i videoredigeringsprogrammet. Så då har ni originalet i högre kvalitet och det är rätt så bra. För det här exemplet och relativt korta animationer, nu snackar vi bara några sekunder, kanske en minut lång, då finns det inte så jättestora fördelar att rendera ut enskilda bilder, för det är liksom steget att ta in det här i en videoredigeringsprogram och arbeta vidare med det ganska omfattande. Utan då kan man gå ner hit och det vi ska använda oss av när man tittar på fileformat är FFmpeg Video. Och det här är ganska viktigt att ni ändrar det. Så se till att ni går in i fileformat och antingen väljer ni PNG eller FFmpeg Video. Det sista ni behöver göra här också det är att gå in i encoding. Vi ska inte få ut det här till Matroska för att det är ett svårt encoding, vad ska man säga, container. Det här är mer avancerat än vad ni behöver känna till. Men den här containern är jobbig att använda på Macen. Det är den ni behöver känna till. Den bästa containern att använda på Macen är faktiskt MPEG 4. För att den fungerar jättebra både på PC och Mac. Fungerar jättebra med nästan alla videoredigeringsprogram. Om ni använder Adobe Premiere, iMovie eller till och med QuickTime och så vidare. Så att MPEG 4, FFmpeg Video här och MPEG 4, det är de bästa inställningar ni kan göra. Allt annat här kan ni låta vara på default. Om ni vill ha ut en högre original, högre kvalitet på originalet, så kan ni ändra här i output quality. High quality räcker alldeles utmärkt för där vi är nu och med upplösning på 720p. Men beroende på vad ni vill ha ut så kan ni anpassa inställningarna. Så, nu är vi i princip klara med alla inställningar. Vi har gått igenom alla viktiga punkter. Det enda vi behöver göra nu är att rendera ut animationen. Och då klickar man på render och render animation. Så det går rätt så snabbt där. Ni kan se hur kameran rör sig sakta. Här uppe i vänstra hörnet så kan vi se, oj, nu täcker jag för mig projekten. Här uppe i vänstra hörnet kan vi se vilken frame vi är på. Och ni har även lite annan information här. Står vart någonstans, eller hur lång tid det har tagit. Står det mycket minne som används och så vidare. Och med de här enkla scenerna så behöver ni knappast oroa er. Men börjar ni bygga upp mer komplicerade scener och med mycket texturer, så är det inte orimligt att minnet kan ta slut. Så, nu borde den vara klar. Och då kan vi gå till desktop. Se om vi har en tom desktop här. Och här har vi Camera Slide Cube. Och sen står det vilka frames jag har renderat ut. Så vi öppnar upp den och kikar på den. Amazing.